Klappa alltid i tid, det vill säga ge upp i tid när ni tränar med varandra. Ifall man klappar för sent och får en skada så förlorar man fantastiskt mycket träningstid. Ta hand om er själva när ni tränar. Är man en tjej som väger 52 kilo så ska man inte nödvändigtvis träna med största killen på klubben. Det är en så stor skaderisk. Stirra er inte blinda på viktklasserna i brasiliansk jiu-jitsu. Det är inte alltid att ni kommer göra bättre ifrån er ifall ni går ner en viktklass. Pressa er inte så långt så ni förlorar kärleken för sporten. Det är viktigt att kunna behålla det lite lekfullt.